Nu kör vi en till här om livets utveckling och evolution och lite mer om mekanismerna bakom. När det gäller livets ursprung så finns det i alla fall fem olika teorier som är något sådär motiverade på något sätt. När det gäller Miller-Urey så är det två forskare som helt enkelt tog reda på hur jordens uratmosfär såg ut. Och de tog helt enkelt och satte upp ett experiment som visade på så här såg atmosfären ut på jorden i förhistorien innan livet och lät den pågå. Då uppstod det aminosyror från enkla molekyler. Det var inte riktigt så här, man är ändå osäker, det är inget klockrent bevis, men det är ändå det Miller-Urey som man tänker är det sätt som det faktiskt kom ifrån livet. Eller det är en stark kandidat, så kan man säga. En annan stark kandidat är djupt i havet så finns det varmt vatten från jordens inre, alltså vulkanutbrott fast på jordens botten. Och då finns det helt enkelt varma källor som sprutar ut varmt vatten. Det är 300-400 grader varmt vatten, men också ganska mycket svavel som pyser ut. Och där kan det också skapa aminosyror. Man ser också att det finns en massa liv som finns där. Alltså just vid de här varma källorna finns det ganska stor biologisk mångfald. Men man vet ändå inte riktigt hur spred sig livet därifrån och liksom, det är lite lösa trådar så. Man kan inte riktigt komma fram till så här, hur gick det till? Det kan lika väl vara så att det är Miller-Urey-experimentet och djupa källor som har skett. Att livet har uppstått på olika sätt samtidigt eller i olika tider. Sen har vi också från yttre rymden. Man hittar faktiskt meteoritnedslag som har spår av aminosyror och då är man helt säker för att det är inuti själva meteoriten. Så att när meteorit har kraschat på jorden så hittar man aminosyror i dem. Men det är ju lite lurigt hur liksom en smällen faktiskt kan leverera liv. Så det är ändå lite så här lurigt. Den är inte så stark den kandidaten. Men om man sammanfattar lite grann. Miller-Urey sa han i läroboken sidan 137, eller länken som var på föregående sida. När det gäller liv i underjorden så är det liknande Miller-Urey, men skyddat nere i sprickor. Det är alltså en annan variant av Miller-Urey. För man hittar ganska speciellt liv djupt nere i jorden. Väldigt speciella bakterier som inte är riktigt liknande i livet som vi hittar på andra ställen. Så det är en annan kandidat. Och den tänker man också att Miller-Urey har skett och liv under jorden som en andra variant. Och varma källorna som en tredje och de kan ju uppstått alla tre samtidigt. Varma källorna i havets botten, det är skyddat som under jorden men hur har det spridits därifrån livet? Meteoriter som har kraschat har spridit liv, tänker man sig också. Det är en dålig kandidat av de här fyra hittills. Sen har vi ju Gud då. Gud eller gudar. Det finns folk som tror det och det är helt okej. Det är svårt att hitta bevis för det. Evolution inom biologi, förändring eller utveckling av organismens ärftliga egenskaper över tid, kan man säga. Det är vad evolution är. Det är tre saker som behövs för att få evolution. Det krävs en variation, det krävs en ärftlighet och det krävs en selektion, alltså att man väljer på något sätt. Och individer i en population, ni kan tänka er att ni sitter i ett klassrum, då är det ni individerna i en population. Hos er så finns det en genpool. Ni har alla olika gener som ni bär med er. Det är en spridning av generna. Det är också så att ni har också en massa mutationer i er. Så att ni har också en skillnad eller en variation i generna genom mutationer. Sen är det också en massa slumpmässiga händelser som kallas för genetisk drift. Nu kan vi väl gå bortom klassen då helt enkelt. Men om ni tänker skalbaggar, så vissa skalbaggar äts upp, andra äts inte upp. Och de kommer ju få ganska stort genomslag. Det är helt slumpmässiga händelser som gör att gener försvinner. De kanske blir överkörda av en bil och så vidare. Eller är det någon skalbagge som får för sig att ja, men jag ska dra iväg 2 kilometer rakt västerut här. Det är mysigt där borta. Så den sticker. Då blir det också en variation. En spridning. När det gäller genetisk drift, alltså att genetiskt material rör på sig eller försvinner. I stora populationer så påverkar inte så mycket. Men är det små populationer kan det ju få jättestor effekt. Till exempel svenska vargen som är ganska inavlad. Om du vandrar in en, vad heter det, rysk varg,
så får det jättestor effekt på generna i de svenska vargarna. Om man tittar också på reproduktion, sexuell reproduktion, gener mellan två individer kombineras så kommer det ju sorteras bort 50% av generna. Så det är också att alla gener förs ju inte vidare om ni skaffar barn. Och ni kan ju inte välja dem var ena, utan det är helt slumpmässigt vilka gener som förs vidare. Så där blir det också en sorts genetisk drift. Och det är lite viktigt. Här har vi en sibirisk snöleopard, tror jag det var, om jag missat. Utrotningshotad. I alla fall, genetisk drift. 50% av generna försvinner varje gång vid reproduktion, när två individer parar sig. Då blir det ju så att i små populationer kan dåliga gener föras vidare och bra fördelaktiga kan försvinna. Och det går inte att styra på något sätt, så den är ju lite kämpig när det gäller sexuell reproduktion. När det gäller asexuell reproduktion, det finns massa olika varianter, men vi kan ju tänka oss att vi helt enkelt har en delning. Asexuell, 100% av generna förs vidare. Alltså det blir kloner. Bladlös är det den vanliga. Så bladlusen, den kopierar sig själv. Och sen så blir det jättemånga. Om det av någon anledning blir kämpigt för dem, bladlösen, då kommer de kunna ha sex och lägga ägg. Men vanligtvis så gör de inte det. Det är lite roligt på det sättet. Men eftersom 100% av generna förs vidare så är ju variationen av gener mindre. Det är ju större risker. Om ni tänker att ni har en bladlöss på en växt och sen så kommer det en virussjukdom som attackerar bladlössen, då är de 100% lika. Så viruset har ihjäl allihop. Jämfört med om det hade funnits en genetisk variation, det är någon som har ett immunförsvar som är lite annorlunda och som klarar viruset. Då blir det ju en jättefördel. Så det är en av teorierna till att sexuell reproduktion uppstått. Att man vill ha en variation av immunförsvar. Men det är lite osäkert. Det ska vi kolla på en labb senare. Det här är också en liten detalj kan man väl säga. Man pratar om genotyp och fenotyp. Alltså du har massa gener. Och det som du är, det är ju din fenotyp. Det är egentligen bara det naturvetenskapliga. Och det är fenotyp som samverkar med genotyp och miljö. Och det viktiga är väl egentligen när man tittar på evolution i sin helhet. Liksom, vilka ger, för man kan argumentera för att det är generna som vill överleva, medan fenotypen spelar inte så stor roll. Jag har pratat om tidigare om en forskare, och nu tappar jag bort namnet, som har argumenterat för att generna är själviska. Att livet går ut på att generna ska föras vidare. Om du då inte ger uttryck för alla dina gener, så är det ju inte du som är viktig, utan det viktiga är att dina gener förs vidare. Så utifrån det synsättet så är det ju det, livets mening att skaffa barn. Eller se till att ens gener förs vidare. Om man tittar på hur mutationer funkar, så finns det inbyggda mekanismer i DNA som gör att mutationer uppstår. Vissa platser är speciellt utsatta, till exempel att A blir G är vanligare än att A blir T och så vidare. Och det hänger ihop med att de är samma molekylfamilj, de är ganska lika i molekylen. Under statistiskt sett så kommer ni ha 30 mutationer i era könsceller. Så ni kommer ju föra vidare mutationer helt enkelt. Hur mycket, alltså man kan inte säga att det är 30, men ungefär statistiskt sett så är det så mycket. När man räknar på det. Och de flesta mutationer har ju väldigt liten effekt, annan har stor effekt. Och de som har stor effekt är ofta recessiva, alltså dominanta recessiva, om ni minns. Recessiva, det är de som det krävs två av för att de ska slå igenom. Ni kan tänka blå ögon. Det är mindre vanligt med blå ögon i världen, för att det är recessiv igen. Bruna ögon är vanligare, för det är dominant igen. Det finns också stora mutationer. Retrovirus finns det någonting som heter. Det är inte coronavirus, utan det är en annan variant. Retrovirusen kan överföra en eller flera gener till en annan djurart. Till exempel HIV är ett sådant exempel. Den petar in sitt DNA i våra immunförsvarsceller. Och när man tittar på mänskligt DNA så finns det flera spår av äldre retrovirus. Alltså gammalt virus DNA är en del av vårt DNA.
Och bakterier kan också överföra så kallade plasmider mellan sig själva och andra arter. Det är ju så bakterier infekterar, men det är också så bakterier kan ha evolution. Det är inte bara så att bakterier delar sig och blir 2, 4, 8, 16, 32, utan de kan också överföra genetiskt material mellan sig själva. Så även bakterier har ju evolution. Massa på en gång. När man tittar på oss människor, då har man kommit till underfund med att mitokondrierna i våra celler, det är där som energin omsätts. Alltså glukosmolekylen blir ATP, som är en form av energimolekyl i vår kropp. Och när man tittar på det så ser man att mitokondrierna har förmodligen varit bakterier från första början. De levde sedan i symbios i en större cell. Och med tiden så har den blivit en egen organell. Och det är för att man tittar på mitokondrier så har den eget DNA som främst förs över till en ny individ genom ägget. Och mitokondrie-DNA, den trodde man ganska länge sedan, ungefär 1950-talet, att vi människor har fått vårt mitokondrie-DNA från bara våra mammor. Mamma, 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 mamma tillbaka i tiden. Och då kan man ju räkna på hur människans utveckling har varit för att titta på mutationerna i mitokondrierna. För då kan man ju spåra det. Tyvärr föll det som ett korthus om det var förra året eller om det var förra året. För då kom man underfund med att ungefär en fjärdedel av gångerna så kommer mitokondrie-DNA från spermierna. Och det var en sån här bomb som slog ner i forskningsvärlden när man var nej, vi får börja om. Det här går inte. Så just nu får man börja om när det gäller att kartlägga människans utveckling utifrån den synvinkeln. När det gäller, det är det här den som är den kända frasen i evolution, survival of the fittest. Och det är inte den mest vältränade det handlar om. Ni behöver tänka selektion egentligen, att bli utvald, man ska säga, att klara sig. Alltså den som är bäst anpassad till den miljön som den är i, eller bäst anpassad till den nya miljön, kommer att överleva. Så att om vi får massa klimatförändring, de arter som klarar att förändra sitt liv till det nya, de kommer att överleva. De som har svårt för det kommer ju dö ut. Just nu i världen så är det väldigt många olika arter som håller på att dö ut. Och vi har inte riktigt koll på varför. I vissa fall så handlar det om att miljön förändras, att vi människor har förändrat ganska mycket. Vi har ju till exempel sedan länge tagit bort ganska mycket träsk, för att det ville vi ha som åkermark. Så då tog vi bort, vi skapade, grävde diken så vattnet rann bort. Det har sen visat sig att, oops, det där var inte så bra. Men det är en sån enkel grej. I alla fall. Avkomman, alltså barnen, mängden barn är större än de som sedan överlever. Alla arter har i stort sett möjlighet till oändlig förökning. Ni ser ju inte miljarder kaniner överallt runt stagg, men vissa år är det jättemycket kaniner. Och det är, en kanin kan få 6 till 9 ungar 3 eller 4 gånger per år. 3, vad var det? 6 till 9 kaninungar 3-4 gånger per år. Eller ja, ännu mer till och med ibland. Och det, de kan, alltså är det bra mycket mat så kan de få ungar och få ungar och få ungar. Då blir det hur många som helst. Bilden ner till höger där, det är krabbor ni tittar på. Varje krabba lägger typ 100 000 ägg. Yay! Här får ni klicka vidare och titta på krabborna sen. Den ligger på Classroom som länk så att ni får klicka vidare där. Det här är Christmas Island som ligger i höjd med Australien, men rakt ner från Indien ungefär, har jag för mig. Varje år så vandrar de iväg över ön, från ena sidan till den andra, för att para sig. Och det är väldigt många på den här ön. Förmåga att överleva i en miljö kallas naturlig selektion, naturligt urval. Och den som är bäst anpassad till den miljön de lever i har störst chans att överleva. Så att det finns ju någon form av ekologiskt urval, att man överlever i miljön. Och sen finns det sexuellt urval, de som får reproducera sig. Och sen är det ju också det här med genetisk drift som handlar om att en del blir ju faktiskt uppätna.
Om ni tänker att ni har en gräsmatta. Vanligtvis så är det en grön och fin gräsmatta. Då kommer de gröna skalbaggarna synas dåligt. Men för förra sommaren så blev det väldigt, väldigt varmt. Så att alla gräsmattor blev ju bruna. Då fanns det en mutation. Så vissa skalbaggar var bruna. De bruna syntes ju inte i det bruna gräset. Medan de gröna syntes i det bruna gräset. Så att de gröna kunde fåglarna hitta väldigt mycket lättare och käka upp dem. Och det hände inte så mycket mer än så. Mer än att det året så kommer ju de bruna skalbaggarna föröka sig mycket, mycket mer. Eftersom de finns kvar fler sådana. Så för artens del, alltså hela skalbaggssläktet där. Så kommer ju hela släktet bli mer bruna. Så det är mer vanligt med brun skalbagge än grön sen efter det. Det är en sån där händelse som miljön ändrades. Vilket ledde till att brun skalbagge fick överleva mer. Det här är en helt annan sak. Det här är ett av de olika bevisen för att evolution finns. Det är en jämförande biologi. Alltså om man tittar på den urgamla kvastfeniga fisken. Den har inte hänt så mycket med på de senaste 250 miljoner åren. Så ser man liksom att samma ben finns hos tidigare tetrapoden där. Som har en fot. Alltså kvastfeniga fiskens fena till tetrapoden där. Har sen fågelvingens ben. Valens paddel eller vad man ska säga. Fena. Till fladdermusvingen. Till människans hand. Då ser man liksom att de där benen finns kvar. Och det är ett sätt att se hur människans utveckling har varit. Alltså livets utveckling över tid. Det är också ett av bevisen för att allt liv har börjat på ett ställe någonstans. Ett annat sånt viktigt bevis det är ju att vi har DNA som är samma. Så alla djur, växter och allt liv har A, T, C, G. Det är DNA liksom. Alla har det. Det finns ingen annan variant. Det finns inte någon annan bokstav eller någon annan molekylfamilj vad vi kan hitta. Det är också ett väldigt tydligt att livet har uppstått på ett ställe liksom. Eller på ett som sen utvecklades vidare. Det här är samma men ja, hur det inte hänger ihop då. Gräshoppan är inte riktigt jättesläkt med sjöstjärnan. Som inte är jättesläkt med vad heter bläckfisken. Det här kan vi hoppa över. Det har med sexuell reproduktion att göra som ett roligt exempel. Det här är också ett roligt exempel på sexuell reproduktion. Men det är inte så viktigt just nu. Det återkommer vi till helt enkelt.